I den här videon ska jag försöka hitta så mycket prylar som möjligt som jag har som jag inte använder. Sälja dem på auktion och köpa något roligt för pengarna helt enkelt. Vi alla har ju prylar man inte använder och mycket av de här prylarna har ju faktiskt ett värde och det ligger kanske bara att skräpa någonstans. Och då kan man lika gärna sälja det. Så mitt mål i den här videon är att hitta prylar som jag har som jag inte använder, som har ett värde. Och det kan vara någonting här på kontoret, någonting hemma, någonting hos mina föräldrar. Och lägga upp det på Tradera som den här videon är i samarbete med. Och sen ska vi se hur mycket folk kommer buda upp de här prylarna. Och för pengarna ska vi göra någonting fett. Det här kommer bli riktigt kul, så jag tycker vi startar igång. Rent spontant man kommer in här, vad är det man första man ser? Jo, man ser en Fiddy som är lite halvtrasig. Alltså jag ser ju någonting här. Det blir inte mer. Det blir inte mer. Oh! What the fuck? Vad hände där? Noll och s***. Alltså rent spontant så tänker jag att jag har ju massa kameror som jag inte använder. Alltså den här är en av mina typ första riktiga kameror i det här. Det här är en Lumix GH4R. R betyder att den kan rekorda hur länge som helst, ingen rekordlimit. Men hur som helst, den här ska jag nog lägga ut. Jag tror det, sen är jag två objektiv till den. Så vi lägger de här prylarna här så finns de där redo. Mikrofon också kan det ingå. Vi kollar vidare här. Vi ska leta efter mer grejer och som sagt, allting kommer att säljas genom Traderas app och hur den fungerar kommer jag visa er alldeles strax. Sko. Skitbra. Oh, det är de här ju. Det är ett par dunks. De är använda typ en gång, ser du? De är väldigt nya, de har till och med pappret här i. Så de här är condition 9,5 av 10 vill jag säga. De här lägger vi upp. De här köpte jag för typ 3 år sedan, om inte mer, har aldrig, ja som sagt ni ser ju, jag har använt dem typ en gång. Har väl bara testat dem. Vi har till på skor här också. Jag tror det kommer bli mycket skor i den här videon för att jag har så otroligt mycket skor. Men jag använder oftast Birken liksom, det är de man glider runt i, eller golfdojorna. Vad har vi här då? Här snackar vi brand new. Det här, de här är ju Ultra Boost 19, Adidas. Okej, men vi gör så här, vi lägger dem här och sen så de finns här. Förmodligen ska man lägga ut båda de här på skorna. Vi har kameran också, vi ska gå ner och kolla lite i garaget om vi hittar något kul där. Häng med. Vi ska kolla om vi hittar lite prylar här nere i garagedelen. Vad tycker ni om min mullet, by the way? Jag har blivit både hyllad och roastad av den. Kan du skriva en kommentar? Okej, vi vill hitta saker här som jag inte använder som det kan bli en peng av. Alltså mitt mål är att samla upp 10 000 kronor. Det kanske inte blir 10 000 eller så blir det eller så blir det mer. Och vad jag ska köpa, alltså ska vara helt ärlig, jag vet inte just nu. Men antingen en fet upplevelse eller typ en motorcykel. Skit random. Men helt ärligt, jag och polarna har snackat lite under sommaren att det har varit riktigt fett att ta MC-kort. Och sen, jag kikar lite på MC och det så dyrt är det inte. Och det kan vara jäkligt fett att ha en motorcykel som står lite här som en staty eller en skulptur. Som man också kan glida runt med. Jag vet inte, jag ska klura lite på vad det blir i så fall. Men vi behöver hitta prylar och sälja först. Ska jag lägga den här dockan? Jag tror att de här är ganska, de är lite halvprice de här. Den här dockan, det är fan sant. Vi ska lägga ut den här dockan på Tradera. Den här vet inte jag vad jag betalar för, men den kommer från Merch Sweden sen tidigare. De hade den som någon sån här modelldocka där. Den är jättebra. Lite mer dojs alltså. Det här är ju oanvända skor. Det kommer bli mycket skor alltså, men det är så vad fan. Okej, det här är då ett par Air Jordan 1 mid, storlek ja, EU 38, skulle vi kunna sälja, snygga, helt oanvända. Sen har vi ett till på skor här. Kartongen är ju lite halvtrasig men skorna är faktiskt helt oanvända, alltså de är factory new. Här har vi University Blue Air Jordans. Size 46.
Jäkligt feta, riktigt feta. Jag tänker det här, dockan, två par skor, kameran. Alltså då, okej, då kan det faktiskt bli ganska mycket. Ärligt talat, de här skorna har jag haft i typ 3 år. Ni ser, det är damm på den. Alltså det är lite damm på lådan, det används inte. Dockan används verkligen inte. Min Lumix används, alltså alla prylar jag tagit fram nu, de används verkligen inte. Jag tycker vi går upp och börjar lägga ut lite till försäljning och så ser vi vad som händer. Det känns som att det är väldigt högt tempo här nu, men vet du vad? Det är bra, för det ska gå fort, det ska vara smidigt. Jag ska visa er att det inte är så krångligt. Jag kan tänka mig att många kanske tror eller upplever att men vad fan, det är knöligt jobbigt, jag orkar inte det. Men helt ärligt nu, Tradera är så smidigt. Så nu kommer ni få se här hur jag lägger upp en annons, hur det fungerar. Och jag bara säger det kommer vara en jäkligt fet tävling tillsammans med Tradera i den här videon. Så se till och fortsätt kolla så ni inte missar den. Yes! Vi har ett konto, vi är inloggade, vi trycker på mittenknappen sälja och här ska vi skapa en annons och sen ska vi då ta en bild här helt enkelt. Vi börjar med de här skorna, de här University Blue skorna. Då vill vi nog ta ut de här. De här skorna är lite checkade och allt möjligt som sagt från Merch Sweden, det är bra. Kör vi något sånt där. Tar en bild här. Bam. Då har vi ena bilden. Ska vi köra en close-up? Visa att de är oanvända. Bild på lådan. Okej, jag tror det räcker sådär faktiskt. Man har nog fått med allting. Sen trycker vi på spara. Vi trycker på klar. Jag vet inte om man kan redigera grejer, men det kommer inte jag göra. Skapar ett utkast, grymt. Alltså, det kom upp av sig själv här nu. Alltså nu är allt redan klart. Air Jordan 1 med SC University Blue, storlek 46. Säljer ett par Air Jordan 1 med SC University Blue i storlek 46. Skon är i gott skick och kommer med originalboxen. Jag kommer ändra texten. Det här skrev liksom den här av sig själv. Bara att jag tog en bild på skorna och själva boxen. Vilket är helt otroligt. Alltså nu är egentligen allt klart. Men jag kommer ändra till skorna är helt oanvända. Så skick är 10 av 10. Skickas med originalboxen. Kategori, vi väljer herrskor. Begagnat. Oanvänt vill jag säga att det är. Auktion kör vi på. Skickas med frakt, då kör vi postnord på den, bam. Vi erbjuder fri frakt för att jag är snäll. Utropspris, vi kommer köra noll här, det här ska bli en auktion på den här. Dagar, vi tänker att den här kommer vara slut. Idag är det torsdag, jag kommer sätta på måndag, då slutas där. Trycker där klar. Och då kör vi 16.04, för det är det klockan är nu. Jag har kontrollerat att annonsen är korrekt, men innan vi publicerar här nu så ser ni längst ner kan man skriva in en kampanjkod. Jag har ju då en kampanjkod. Kampanjkoden är SampeV2 och om du skriver in kampanjkoden SampeV2 när du lägger upp en annons så är det automatiskt med en tävling om att vinna 10 000 kronor hos Tradera. Tävlingen går alltså ut på den som har lagt upp flest annonser på 7 dagar, så från och med att den här videon släpps till 7 dagar framöver kommer vinna 10 000 kronor från Tradera helt enkelt. Så jag går med i tävlingen här nu. SampeV2, bam. Kampanjkod godkänd. Jag är nog första som är med här. Grymt. Sen kan man förhandsgranska. Bara kolla så att det ser bra ut. Och vet du vad? Det ser faktiskt väldigt bra ut. Publicera. Och där gott folk. Nu är min annons uppe. Och till er som undrar, vad får man för 10 000 kronor på Tradera? Jo, du kan få väldigt, väldigt, väldigt mycket. Titta på skärmen just nu. Det kan vara allt från kläder till kamera till en klocka. Whatever. Möjligheterna, de är enorma. Så se till att gå med i tävlingen nu. Alltså, sitter du där hemma och har prylar, alltså solglasögon, högtalare, skor, jackor, kläder. Alltså, det kan vara vad som helst. Ladda ner appen, länk till Tradera-appen finns i beskrivningen. Lägg upp en annons, men det är mycket lättare och smidigare än vad ni tror. Ni såg ju precis nu vad jag gjorde. Och så glömmer ni inte att använda kampanjkoden SampeV2. Den som har lagt upp flest annonser på Tradera kommer att vinna 10 000 kronor. Det känns sjukt att jag ska sälja den här, men på riktigt. Den används inte. Jag kan på riktigt inte minnas senast jag använde den här kameran. Det är en jättebra kamera, alltså verkligen. Jag tror jag gav... Jag kommer inte ihåg vad jag gav för den, men strunt samma. Den
Används ändå inte, då kan jag lika gärna sälja den. Man får en mic till också. Och två objektiv. Så vi lägger upp skapa annons här. Så. Säljer en Panasonic Lumix GH4 med ett objektiv. Med två objektiv tar vi. Med två objektiv. Kameran är i gott skick och används sparsamt. Den har alltid förvarats i en kameraväska och har aldrig utsatts för några skador. Den levereras med originalförpackning och tillbehör. Kategori, då tar vi digitala systemkameror. Skick begagnat. Kör vi den här tills på måndag också. Bam. Aktion kör vi på. Jag kan tänka mig att många undrar fraktgrejen här, fraktfrågan, hur det fungerar där och så vidare. Den här är vald på 2 kilo, vilket kameran också väger. Nu tog jag en bild på den och den kände av sig själv att den här väger 2 kilo. Jag kommer dock ändra den till 3 kilo i och med att det är ett till objektiv också, bara för att safea upp. Men ja, vissa grejer kan man behöva gå in själv och kolla på. Okej, hur mycket väger den här egentligen? Vad ska jag välja för frakt och så vidare? Så jag väljer 3 kilo här i alla fall. Trycker på spara, sen går vi vidare helt enkelt. Och sen så ska vi se här, skickas med frakt, spara, kampankoden är SAMPV2, bam, trycker på klar och sen så har vi, jag har kontrollerat och vi publicerar. Sådär ja, nu är den ute, startpris på 1000 kronor, bra. Vi har lite fler grejer att lägga upp så nu kör vi. Okej, vi är på väg till mina föräldrar nu. För där tror jag att vi har lite mer prylar. För jag känner så här. Okej, vi har 2 par skor. Nej, 3 par skor blir det väl. Och en kamera. Jag har mer grejer som bara står och dammar. Alltså jag har ju mycket grejer som helst. Men jag tänker nu till att börja med här. Vi kan lägga upp lite mer grejer. Så vi kollar vad som finns hemma i förrådet. Hemma i garderoben liksom. Vi börjar där. Så kanske jag också till och med drar hem till mig. Till min lägenhet och kollar där. Där kan också finnas grejer. För på kontoret så är det liksom inte supermycket grejer som vi inte använder. För alltså, jag fick ju tillgång till den lokalen i april. Det är inte jättelänge sedan. Och alla grejer liksom vi har köpt dit och flyttat dit är saker som vi använder. Så det var inte liksom rätt ställe att leta prylar på. Varje gång jag kollar mig själv i spegeln så blir jag påmind om att jag glider runt och rockar en fucking mullet alltså. Blir man glad alltså. Leende på läpparna. Här inne finns alltid roliga grejer. Rent spontant man kommer in här, vad är det man första man ser? Jo, man ser en Fiddy som är lite halvtrasig. Däcket sprängde jag i somras, tråkigt. Alltså jag ser ju någonting här. Och det är ju bänkpressen. Och vikterna. Jag vet ju att mamma och pappa jättegärna vill bli av med den här. För den tonar i plats och den används inte. Och jag har en ny bänkpress på kontoret som ska... Ja. All right. Men den här ska försvinna. Det blir skitbra. Jag köpte den för typ 7000 kronor. Bänk och lite vikter. Jag är glad om jag får 3000 spänn för det, helt ärligt. Det ska vara försvinna. Morsan ska skicka över lite bilder på bänkpressen. Slipper jag ta ut den och hålla på nu. Och så lägger jag upp den så vi fixar allt det sen på kontoret. Men som sagt, bänken ska upp. Det blir skitbra. Kom på en grej nu när man ändå står här. Bilen. Vad hade hänt om jag lade upp bilen? Start 1 krona. 3 dagars aktion. Hade inte det varit så jävla sjukt. Förutom att alltså, det priset det blir efter 3 dagar. Det behöver jag. Det är bara så det är. Då kan jag inte backa ur. Det hade varit helt sinnessjukt. Jag tror jag skippar den här gången. Men nästa gång. Hörrni, nu har jag fått ett meddelande här. På Tradera. Om kameran. Hej, skulle du gå med på 3500 kronor plus frakt MVH? Vad säger du om det? Alltså vet du vad? Alltså, jag gav ändå mycket för den här. Jag tycker typ det är... Men samtidigt, man får väldigt mycket mer idag för pengarna, alltså kameramässigt. Så ska jag säga typ 5000 spänn och vi har en affär.
Vänta lite. Exakt, jag ska lägga upp på Snap och Instagram tänker jag liksom att... Och marknadsföra liksom att de här grejerna finns att köpa. Så då vi kan inte... Nej, vet du vad? Is i magen, det har lärt mig gott folk. Is i kaggen. Man ska inte ta det första bästa när det kommer till någonting. Först när jag läser, då vart det lite såhär, oh, man kanske ska ta det, men vet du vad? Nej. Is i kaggen. Vad har vi här då? Okej. Vet du vad? Den här. Den här köpte jag i Amsterdam. Använt typ 2 gånger kanske. Skön kvalle liksom, det är nice. Men jag gillar inte märkeskläder alltså. Det är inte min grej. Alltså såhär, inte så då. Men liksom Discord, Gucci, hela den här biten och LV och grej. Det är inte jag. Så den där ångrar faktiskt verkligen jag köpte. Så den ska jag bli av med tänker jag. Är det någon annan? Alltså jag tycker de här pärleströjorna är jävligt snygga. Jag använder dem dock inte längre. Den här gillar jag verkligen. Nej, jag tror typ jag behåller dem. Orange ändå lite ikoniskt. Den har varit med ett tag. Här har jag en till Discord-tröja. Som är alldeles för liten för mig nu. Den ska jag sälja också. Perfekt. Bam. En Supreme hoodie. Alltså den här kvaliteten är associerad till shampoo här. Alltså den är diffar bra kvalitet på den här. Alltså den är helt sjuk. Jag tror typ vi kör någonting i den stilen. Sen tror inte jag det finns så mycket mer som är så här wow. Men vi säger nog så. Pantamera kallingar. Nej. Nelson Mandela från Universal Studios. Nej. Nelson får kvar. Jag tror att jag har med här. Resten av, det här är en massa gymkläder. De använder jag. Det här blir bra. Vi kör på de här 3 tröjorna. Blir sketa bra. Vi drar till mitt förråd och kollar. Här har vi någonting. Men den här. Oj, oj, oj. Den här hörni. Den här ska vi sälja. Alltså det här är en väldigt stor tavla. Som ni kan se. Det här är, den är handmålad på beställning från en äldre dam från Danmark. Tror jag betalar typ 5000 kronor för den. Så det är dyrt eller inte det, jag vet inte. Jag tyckte den var jävligt cool, men jag vill inte ha den. Men jag vet att ni har lagt upp bilder på den här och den syns i bakgrunden eller sådär. Så det är många som har skrivit att de gärna vill köpa den. Så jag tänker att eftersom jag ännu inte vill ha den och den bara står och literally dammar i mitt förråd så kan väl den gå till någon som gärna vill ha den, tänker jag. Så den här ska vi sälja. Nu är vi på kontoret här. Vi, fan, vi skickar in tavlan. Kolla vi. Alltså det ska faktiskt bli jävligt intressant att se vad den här tavlan går för. För återigen, den har varit jävligt populär när jag lagt upp stories och grejer på den. Den här Macen ska jag inte lägga upp på det, utan det är Theos här. Som vi ska sälja till en polare. Eller som han ska sälja till en polare. I lovat den. Okej. Okay. Då fotar vi tavlan med direkt tänker jag. Mm. Så då gör vi så här. Något i den stilen. Och sen så går vi in på Tradera. Det här är en oljemålning. Jag gillar oljemålningar som fan. Riktigt snyggt faktiskt. Men måttet då, det måste vi nästan mäta ut. Spara. Klar. Så, kategori. Tavlor kan vi ta. Design. Den är begagnad. Vi kan starta den här på... Ja, 100 kronor startar vi den här på. Vi kör den tills på måndag. Tid. 16.54. Skickas med frakt eller ska vi ta och hämtas på plats?
hämtas på plats, tror jag. Ja, vi kör nog det, va? Ange kod. Sampe V2. Bam! Och där ligger den uppe. Jag vet inte om vi sa det, men vi kommer strunta i dockan. Alltså den är... Den här dockan, speciellt på förra kontoret i Gamla stan, du vet när man klev in där och det var liksom mörkt där, Gamla stan, och du vet så här, det är lite läskigt där typ. Det är lite kusliga vibes där. Den stod ju i köket typ. Ja, med en outfit på sig och kepan. Alltså jag blev så skrämd av dockan så många gånger, och typ häromdagen när jag skulle åka hem. Jag satt där typ så här halv ett, på natten kanske. Kliver ner här, det är kolsvart här i garaget. Går fram till dörren där jag ska ut, kolla bakåt. Ser den här i ögonvrån. Och du, i typ en sekund så tror jag att det står någon här. Den här har skrämt mig så jävla många gånger. Ska jag få safari-hattan på det, va? Halva axeln är ju led här nu, lite av så. Här är det bra. Här är det kliver upp. Nej, nu ligger allt uppe på Tradera. Nu tänkte jag lägga upp lite Snapchat stories och säga liksom bara tja. Jag håller på att filma en video till YouTube där jag ska sälja lite saker på Tradera. Alla pengar som jag får in av det här kommer jag köpa något fett av eller göra något fett av. Alltså jag vet inte, alltså det är det. Jag vet inte vad jag ska göra. Blir det motorcykel? Blir det en go-kart? Blir det en resa och sånt? Jag vet inte. Vi klurar lite på det. Idag är det torsdag som sagt när vi filmar det här. Auktioner och grejer är slut på måndag, och så vi har liksom över helgen på oss att tänka lite vad vi ska göra. Nu blixtrar det som fan. Okej, så vi har så. Det är ju en snabb story. De där skorna, de där ultraboosten och de där, alla skor är helt nya också. Alla pengar som jag får av det här kommer jag göra något jävligt fett av. Någon videogrej eller köpa någon rolig pryl och så vidare. Så jag tänker att jag länkar min Tradera grej här på den här storyn. Så får du gå in och kika om det är någonting ni är intresserad av. Allt det är, vissa grejer börjar på 0 kronor. Och det ligger uppe i 3 dagar det här. Och vissa saker ligger på typ 500 kronor, något typ på 100 kronor. Just det, jag säljer min första kamera typ. Min första riktiga kamera. Min Lumix GH4 säljer jag. Tillsammans med ett till wide-objektiv. Alltså den här kan man göra en jävligt bra deal på. Jag bara säger det, jag tror jag la över typ 30 000 för allt det här. Och det kommer skickas iväg för långt under det, kan jag säga. Så in och kika. Nu får vi hoppas att folk nappar lite här. Nu lägger vi upp en Snapchat story här. Och det är, vi får se. Vi har faktiskt fått lite andra bud också. Vi ska kolla på det alldeles strax här. Men nu ska vi se här. Alltså, hörni. Det börjar hända grejer alltså. Det börjar trilla in en massa bud. De här ultraboosten är uppe på 335 kronor. Men, kolla de här skorna. 1130 spänn. 40 bud är det. De här verkar vara mest poppis. Oljemålningen, och jävlar, 1560, 41 bud. What, vad är det som händer? Vi har även tagit upp på tvn här så vi kan se också. Det är tyvärr inte live, men där har vi allting. Och då kan vi se här att jag från början, vi började på 1911 kronor. Alltså det var utropspris, absolut. Jag satte 1 krona på vissa grejer, 100 kronor, 500 kronor. Men vi är på 5205 kronor just nu. Och det ska ligga uppe i alltså 3 dygn och typ 20 timmar till. Alltså det här kan bli bra. Det här kan bli bra! What? Alltså tänk er, det här är grejer som bara har legat. Alltså skorna har bara verkligen legat och dammat. Kläderna, alltså jag kan inte minnas senast jag har på mig de här kläderna. Kameran kan inte minnas senast jag sätter på den. Det här är grejer som bara ligger och skräpar. Och jag menar, ni kan också sälja grejer. Kör! Alltså jag ska visa er här nu. Hur ser landingpagen ut? Här som ni ser så finns det på tradera.com/campaign/sampv2. Här har vi sidan. Här kan man se alla som har lagt upp en annons på Tradera och använt koden SAMPV2. Alltså, här kan man se alla som är med i tävlingen om att vinna 10 000 kronor hos Tradera. Och just nu är det bara jag som är med i tävlingen. Jag har lagt upp 8 annonser här som ni ser. Jag är den enda som är med. Så för att se liksom om du typ leder tävlingen så att säga, så är det bara att gå in här.
Det står på skärmen just nu vad länken är. Och om du vill komma direkt till länken så finns den i beskrivningen, of course. Så den som lägger upp flest annonser, alltså den som säljer flest grejer på Tradera under 7 dagar, kommer att vinna de här 10 000 kronorna. Det är, alltså enligt mig, riktigt, riktigt bra. Så jag menar, som jag precis sa, har du prylar som kanske har ett litet värde eller stort värde eller medelvärde som bara ligger, som inte används, eller som du kanske använder och känner att ja, det här gjort sitt, sälj det, implodera. Ni ser ju hur simpelt det är. Nu ska vi se vad tavlan ligger på här. 1630 kronor. Den har gått upp. Skorna 1130. D-squared tröjan 160. Kameran då? Oh, 1780. Det här är ju generöst. Alltså den här, jag skulle säga att kameran är ju 100% det bästa man kan köpa. Man kan filma 4K. Ja, ja, nej men alltså det är inte bara det. Alltså den här kameran är bra. Alltså det är så mycket minnen i den här kameran. Alltså det är nästan att man hade velat svara, men nej. Du har fått ett bud här. Första bud på tröjan. 100 kronor på Discord tröja. Nice, nice. Oh, jag tog 6 dagar på den. Det var inte meningen. Hmm. Kanske man kan ändra. Ah, ja. Ska vi se här då. Kontroll. Oj, oj, oj. Vi är uppe på 6065 kronor. Let's fucking go. Live. All right, gott folk. Det är några dagar senare nu. Idag är det måndag, eller hur? Det är måndag. Och första annonsen avslutas om 32 sekunder. Den är på 910 kronor just nu. Det är då den röda D-squared hoodien, eller hoodien, crewneck, sweatshirten som vi har här. Alltså jag måste bara säga det. Alltså annonsen har gått upp så jävla mycket högre än vad jag trodde. Alltså det är helt sjukt. Så här har vi den. Den går ut om 18, 17, 16. Ja, exakt. Ni ser. Frågan är om den kommer att höjas. Jag tror nog inte det. Jag la precis upp en snabb story och sa liksom ett sista skriket att ja, nu slutar de hela. Sådär, nu ska vi se. 2, 1. BAM! BAM! Den har blivit såld för 910 kronor. Kul, kul, kul. Då ska vi se här då. Då ska vi se, för det är nästa annons är ju då 4 minuter. Åh, oh, jävlar, de har gått upp. Det här, de här var på 2200 kronor bara för någon minut sedan. Jävlar! 4 minuter kvar på här. Jag måste bara säga det. Alltså totalt så har vi fått in översikt. Visa alla. Alltså vi har bud totalt på alla grejer på 15850 kronor. Det är helt sjukt. Alltså när jag la upp allt det här. Alltså jag, på riktigt, jag trodde inte det skulle bli så här mycket. Men det är helt sjukt. Folk har visat ett otroligt intresse. Det är jävligt kul. Och jag har börjat spåna lite på idéer om vad jag vill köpa någonting för de här pengarna. Och ni kommer få se lite senare i den här videon vad det kommer bli. Men jag har hittat någonting som är, kan bli riktigt jävla coolt alltså. Men ja, nu får vi se. Det är inte klart än. Alltså så här, som sagt, 15850 kronor just nu. Det är, den är bara tickat upp. Från början var det väl typ 2000 kronor tror jag, eller 1500. Bra. Kajsa Katta. 5 och 4. Någon bud är 5 och 4 nu precis. Och i 2,5 minuter kvar. Shit, vad händer? Det är kul alltså. Jag har aldrig sålt grejer på Tradera förut. Så det här är roligt. Lite spänning här att sitta och kika och ja, se vad man får. Alltså 84 bud. Jag menar, det är ändå mycket alltså. Jag tror den kommer landa på 5450 kronor. Någon kommer buda 50 spänn. Vi kollar här. Okej, nu åker skorna iväg här då. University Blue. De är så jävla snygga de här skorna. Men som sagt, jag har 2 par. Och de här har aldrig använts. Så nu ska vi se här då. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's go! 2670 Rixdales. Trevligt. Ska vi se vem som vann här då? Det var då Anton Nilsson som vann. Vi får bara gratulera till han. Nästa pryl vi har som kommer upp här då, det är då kameran. Alltså här är jag... Det här är, alltså jag ska vara helt ärlig alltså. Det är lite för bra pris på den. Jag vill ändå säga det. Alltså Oskar, jag köpte alla de här grejerna för 30 lök. Vad sjukt. Nej men det är ju typ det. 83 bud, senaste budet var 14,28. Jag tror dock, vet du varför var det? Den här går nog fel. När jag kollar där, alltså tiden på den här datorn går fel. När jag kollar där, då står det, den är en timme fram den datorn. Den ska vi säga, där står det 14,28. Gå in här och kollar. Så står det 15,28 exakt.
Det är den här datorn går. Den har vintertid. Ja, den har vintertid, exakt. Jazz DK, det är någon dansk som har lagt det senaste budet på 5300 kronor. Alltså det man då får, det är liksom en, det är Lumix GH4 med liksom mic och två objektiv, varav ett objektiv är ett wide. Jag tror det här, det här lilla objektivet, 10 000 kronor köper det för. Det är sjukt. Vad kostar kameran då? Jag gav 15 tror jag för kameran, så 10 för ena objektivet och sen typ 5000 någonting för andra. Jag tror jag gav 30 ganska exakt för hela den här riggen. Sen får man med mic också för typ 1 och 5, så ja, värdet är ju typ 30, men ja, det är flera år sedan jag köpte det här, så det kanske inte är idag. Ja, 5 och 3 kanske är rimligt då, jag vet inte. Eller, alltså 10 typ, skulle jag vilja säga. Så får man det för 5 och 3, då har man gjort en bra deal. Men jag känner så här, jag kommer aldrig använda den här kameran. Det som är lite sad med det är att det är så mycket nostalgi. Alltså alla mina videos, jag har suttit vid min setup, alla CS-videos jag har filmat, allt sånt där, ni vet, case-opening och allt sånt där, och mycket, mycket vloggar också självklart, är filmade med den här kameran. Och nu kommer en dansk köpa den för 5 och 3. Det känns typ lite sad. Hade man velat typ lägga på en hylla i sitt så här framtida hus typ och bara... Nu ska vi se då. 5 och 3 är den på nu. Jag tror inte den... Jag tror faktiskt inte den kommer gå upp de här. Jag tror inte det. Vi får väl se. 5500 kronor nu! Nu är det en minut kvar! Walter Wikström la budet på 5500 kronor. Dramatiska B-rollar, dramatisk musik ska det vara. Na na na. Na na na. Na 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 na. Oj. Okej. Okay. Det blir nog 5 och 6. Det blir inte mer. Det blir inte mer. Åh! Oh! What the fuck? Vad hände där? 06125. Vad hände där? Det var 3 sekunder kvar. Det såg ni. Ni var sjukt. Dagul. Daguls. Daguls vann. Men what? Och när det kom in ett till, ah, han hade max, okej. Okay. Benji Boy budade 6000, men Dagols la 6125, alltså verkligen samma sekund. Vad sjukt. Ja. Ah. Alltså den, under minuten så höjdes han, ja, typ 800 spänn typ. Ja, det är sjukt. Kul. Kul. Då är den klar då. Roligt. Då ska vi se här då. Det är lite olika tider på alla de här grejerna, så ja, vi vill ses när nästa annons, det är ungefär 10 minuter kvar, det är ett par Adidas skor, de tror jag att de kommer bara typ stanna där på 970 kronor. Tavlan är avslutad. 3000 kronor. Det är också mycket bättre än vad jag skämtade med. Det trodde jag inte. Bra. Den har suttit uppe i min lägenhet i... Kan det vara? 1,5 år nu. Så det är jäkligt kul. För den ska inte jag kolla längre. Bra. Den tog vi ju hämta på. Alltså hämta här. Att jag inte skickar den. Så vi får se. NTB kommer hit och hämtar den. Nu har det gått lite tid här, men Supreme Hoodien här, nu är det dags för den. Den är på 1690 kronor, det är 20 sekunder kvar här, vi får se om någon lägger något bud. Jag tror inte det, jag tror den kommer landa på det här. Jag har suttit hela dagen och bara vakat alla bud, jag tycker det är så jävla kul alltså. Så där, nu ska vi se här, 5, 4, 3, 2, 1, och det blev det, 1690! Då var det Jamie som vann, stort grattis! Kul, kul, kul. Ska jag kontakta Jamie, ska jag skicka den tröjan sen. Ni ska få följa med sen också, jag ska visa hur enkelt det är att skicka tröjorna och hur lätt det är att man liksom inte kan. Du kan inte bli lurad på det här, för att när jag får pengarna, då skickar jag varan. Så, och jag ser när de har betalt och inte har betalt helt enkelt. Och sen skickar Tradera ut pengarna direkt till mig. Supersmidigt, superenkelt, supersäkert. Och det gillar vi. Efter att ha sålt alla prylar på Tradera och fått in mer pengar än vad jag förväntade mig, så fick jag höra att det är en kille på Ingarö som är faktiskt väldigt, väldigt nära där vi sitter på kontoret och där mina föräldrar bor, där jag är uppvuxen, som säljer en motorcykel. Och det är inte vilken motorcykel som helst. Det här är exakt en sån motorcykel jag är ute efter. Det är en gammal 80-talare och det är även den här motorcykeln som min farsa hade när han var yngre. Och det var även hans första motorcykel någonsin. Så riktigt coolt. Så nu ska vi då kolla på den, och han säljer även den för ett väldigt, väldigt bra pris. Nämligen 5000 kronor. All right, hörni. Nu sitter vi då på väg och ska
köpa den här eventuella motorcykeln helt enkelt. Och det sjuka med den här hojen också, det är att det är exakt den här motorcykeln, samma modell alltihopa som min farsa hade när han var ung. Alltså det var hans första hoj. Så jag tänker att om det blir ett köpande, då ska vi dra och visa upp farsan sen direkt efter. Han kommer ju bli helt tokig, för varje gång han ser en sån här motorcykel på vägen så blir han helt till sig. Åh jävlar, det är sån hoj jag hade! Där är den, fy fan vad bra den är! Så nej, det blir kul här hörni. Så vi får kika på den, hur den ser ut. Alltså är den för jävlig så kommer vi inte köpa den. Men jag tror faktiskt att den här kan vi rusta upp och göra någonting jäkligt läckert av. Så nej, det blir bra hörni. Let's go! Nu är vi på kontoret och vi har kört hit bilen, MC:n. Så jag tänker att nu ska vi ta ut den här rackan och se om vi kan få igång den här. För så här, MC:n funkar inte. Men jag tror vi kan få igång den. Alltså den gick igång i fjol, sa han. Sen så får han inte igång den nu. Just det, han skrev till oss ganska nu precis att han glömde ge oss luftfiltret. Det har vi tyvärr inte, det kommer vi få imorgon. Den lever, den står kvar där. Perfekt. Jag är så jävla taggad på drömmen. Jag själv har ju motorcykelkörkort och det är ju en sån känsla att glida ut på vägarna. Men man blir alltid taggad när man får se motorcykel. Det var länge sedan, jag sålde min för några år sedan. Vi kör lite timelapse när vi låser ut den. Sjukt. Totalt av alla grejer jag har sålt så fick jag in 18 966 kronor och jag har köpt en MC för 5 000 kronor också. Vilket betyder att vi har, vad blir det? Hur som helst, vi har pengar kvar också som jag tänker, som jag sa innan, jag ska lägga på att fixa till MC:n. Den startar ju som ni ser, men det finns ju, den behövs fixas lite med förgasan, batteriet håller på att laddas just nu och vi vill ju ta bort lite prylar på den och köpa dit andra, typ en annan sadel till exempel. Jag tror den kan bli riktigt jäkla fet den här MC:n. Men hörni, så här ligger till. Idag är det lördag. Imorgon kommer jag skicka iväg alla prylar som folk har köpt. Det kom faktiskt en kille hit igår och hämtade den här vita Discord-tröjan. Så han bodde i närheten och ville gärna hämta den och det var helt fine. Men resten av de här prylarna, skorna ska skickas, tröjan ska skickas. Skorna ska skickas, kameran är här, kameran och objektivet ska skickas. Och grejen är så här att det går inte att bli lurad på det här sättet, alltså på Tradera genom att sälja här. Många kanske tror det, nu kanske inte folk tror det, men om ni skulle tro det, så är det så att jag ser när folk har betalat. Och så fort folk har betalat, då kan jag ta ut pengarna och jag får en swish. Och när folk har betalat, det är då jag skickar varan. Och jag tänker att imorgon så ska allt fraktas helt enkelt. Och ni kommer få hänga med på det också, så ska vi se hur det går till. Så ni får hänga med på hela processen helt enkelt. Så vi ses imorgon. Hej! Hörrni, det blir dags att skicka alla tre grejer. Så nu ska jag visa hur vi kommer göra det här. Vi börjar väl med att bygga upp en låda. Jag behöver lite silvertejp. Ja, vart la du den, Tedar? Grejen med han som vann budgivningen på tavlan, den här. Den kommer jag behöva skicka imorgon via en postnord, tror jag faktiskt. Jag tror det blir svårt att skicka iväg med sån där stort och ömtåligt på ICA. Så den här kommer skickas imorgon när Postnord här bredvid har öppet. För just nu har de inte det tyvärr. Och han bor lite långt ifrån så jag kan inte åka och lämna den heller. Så där kör vi. Sen för att safe upp kommer jag göra så här också. Ser inte så vackert ut men bara så att den håller helt enkelt. Så.
Sen ska vi ner med de här boysen då, tänker jag. Alright hörni, nu har vi sålt prylar som inte jag använde. Vi har fått ihop pengar, mycket mer än vad jag förväntar mig. Jag köpte en motorcykel, för skjut inte det. Det kommer komma lite andra videos på den när vi fixar till den. Så att den fungerar som den ska, blir lite coolare och så vidare. Vi har skickat iväg alla prylar, nästan tavlan som sagt ska skickas iväg imorgon. Hörni, glöm inte att gå med i tävlingen nu. Som sagt, från och med idag och 7 dagar framöver. Den som lägger upp flest annonser på Tradera med koden SAMPV2. Glöm inte att ange koden när ni lägger upp en annons. Den är med och tävlar och ja, flest annonser den vinner och det är väl inget mer med det egentligen. Ni kan följa hur många som är med i tävlingen genom att kolla på länken i beskrivningen. Så på landingpagen helt enkelt. Men gott folk, tack för mig, tack till Tradera. Vi hörs och vi ses i nästa video. Hej!